Alexander Rudd har nummer 66, Rasmus Sundstedt, som ofta är bra i de stora matcherna på planen. Som har varit bra i slutspelet, målvakten i Storvreta, rutinerad. Och det är inne torkas här på golvet eftersom det droppar ifrån taket. Det kommer att torkas många. Väldigt snabbt gör man i Vreta här. Det kommer också ett skott på returen där. Jättelägen gånger två. Skottet från distans. Studsande boll där är här till en början. Linköping som ni kan se. Tack igen. Jag gillar att det. Smart. Klokt spelat av Viktor Andersson. Den ökar bolltempot här. Fritt läge då för Linköping. Men ingen ren avslutning där. Karlsson. Filler 89 som är där i bild. Klinsten har bollen. Skapar sig möjligheten för att sänka upp den här i krysset. Vinsten är bra med. Inga där ifrån Martin Hovlund, men det löser sig. Klinsten räddar. Där det Gustafsson. I en match som har ett väldigt högt tempo stundtals. Fantastiskt tempo. Och skott ifrån distans. Då bara kvar och väntar ut. Karlsson försöker att bryta in. Klar bollen. Starkt och bryter in och är så nära på täckerna för övrigt i hela organisationen. Klinsten tar tag i den där bollen gånger två. Karlsson provar skott ifrån distans. Returen var tar den väl. 2-1, alltså efter 39 sekunder spel. Snorot säger returen här. Klinsten tar hand om returen. Han med sig Sjögren, bryter in i banan. Sjögren på returen kanske. Istället Lax och kan sätta igång spelet snabbt. Sjögren in med den där dräckpassningen då innan Micke Karlsson kommer in. Där får ni inte tappa boll. Laxo gör det väldigt bra. Nej. Stenberg istället förlänger till Jimmy Pettersson. Jättefin fotparat av de här passningarna. Vi pratade om gröna, gula och röda. Sundstedt. Ja, lurigt avigt. Som vänder ut och in där på Jendi Sack. Gör det där jättebra. Vi ska med oss här nu. Ström tidigare så fastnar han med bollen för. Sundstedt, Rudd, bra gjort. Ytorna blir lite för lätta. Men jättefin räddning. Laxson. Ja, det är bra att han utmanar. Det är väldigt bra gjort också av Klintsten i det här momentet. Verkligen. Mattsson är så rapp på de här små, små ytorna. Så kan han chippa den där. Rudd, vad gör han? Han provar ett skott där på Klintsten. Nu måste skottet komma. Storvreta vinner! Guldet går till Uppsala. Storvreta.